Ja, god morgon, god morgon, god morgon. God morgon, välkommen till en fantastiskt solig och härlig dag i Milano. Ja, här står vi utanför vårt femstjärniga hotell. Hopp. Har du bott på den någon gång? Nej, här har jag aldrig bott tidigare. Nej, nej. Men på ett femstjärnigt hotell. Mm. Ja, ja, det är väl standard för dig. Käften. Ja, men alltså det är ju jätte... Otroligt fräscht. Gammal parfymfabrik, superfint. Men det har ju ett internet som är så slött så att jag skulle kunna skicka brevduvor med liksom, nästa video. Så, ja. Men. Jag har större rum än dig. Ja, det har du. Du fick ju någon jättesvit. Jag ja, undrar om det inte är för att de råkar ju inte boka mig och så fick jag något liksom rum som var över typ. Allt, ja, det kan vara därför jag fick ett större rum. Ja, det är dubbelt så stort som mitt. Ja, det är det verkligen. Ja, men det är du värd. Det är du värd. Ja. Du, vad heter det? Är man i Milano, då ska man ju äta pizza. Så det är ju liksom dagens första mål. Och det tar ungefär en 45 minuter att promenera dit. Så vi tänkte faktiskt ta en promenad. På programmet idag står mat, den här pressaktiviteten ikväll och ännu mera mat. Ja, det är väl ungefär det. Du har liksom tippat på tå kring den här pressaktiviteten. Vad är det för något? Ja, men, grejen är så här, Dyson har tagit hit massa journalister därför att de ska släppa en ny produkt, en lampa. Och det där tycker jag är lite spännande. Så då hakade vi på. Så att för liksom, transparensens skull så har vi fått resan hit betald. Men vi är fria att visa upp precis vad som helst. Så att, ja, det ska bli lite spännande att se hur det blir ikväll helt enkelt. Bra. Hopp. Trevligt med sådana här pressresor tycker jag. När man kan åka hit någon dag innan och liksom fånga massa material från stan. Ja, det är lite roligt. Det gör att det blir lite mera... Ja, men man nyttjar tiden lite bättre. Nu kommer det att åka förbi en DHL-bil här i 390. Ja, han bromsade in, taktiker. Ja, men det är lite schysst. Just när man är i Milano så vill man ju kunna visa upp lite mer och sådär också. Så ja, men precis. Ja, men du, vi tar väl och promenerar. Jag tror att det är hitåt. Så fort du stänger av kameran kommer jag kolla på Google Maps så att vi går åt rätt håll. Men jag skulle gissa att det är hitåt. Okej, okay, antagligen går vi åt andra hållet. Så. Yes, ciao! Ja, vi gick åt fel håll. Ja, vi gick åt fel håll. Vad sa du precis? Ja, vi sa att vi ska gå ditåt, men vi måste kolla vad de har i fönstret här borta. Det är en charcuterie. Ja. Och nu blir det gult. Måste ju köpa med oss en salami, eller hur? Är det här rätt ställe att köpa en salami på, tror du? Nej, kanske inte. Men eller så är det exakt det. Kolla. Det här är guanciale. Hopp, det här ska du ha. Ja, vi visste ju att det skulle gå så här, eller hur? Det är klart. Ja. Men vad blev det nu då? Guanciale, som är... det är väl griskind va, från början? Du snackade om att vi ska försöka få över Benjamin Ingrosso och göra en riktigt bra pasta. Då kommer han att vilja ha en guanciale. Så då är vi här. Och så har vi två salami... Vi pratade om det minns jag svagt någon gång på Spy Bar. Ja, just det. Ni träffades i baren på Spy Bar. Ja, place, saker, ställning jag aldrig går till. Ja. Ja, men kolla. Det är lysande. Dan är räddad. Och så lite salami. Klarar det här sig i rumstemperatur? Alldeles utmärkt, förstår du. Det är det som är det härliga med det. Ska vi... Det här är bra inspiration för att åka hem och göra den där salamin själv som jag pratat om så länge. Nu ska vi ditåt. Är det här någonstans? Ja, men det ska vara där nere. Så vi ska över här och så ska vi liksom in där. Ja. Ja. Om jag är rätt. Ja.
Okej, okay, lite gult ljus här precis som igår. Det men, hör till. Ja, det hör till. Kolla, så fick vi så här när man kom innanför dörren. Bara rätt en, i handen. En liten macka. Lite scamorza, mozzarella, lite örter, tomat. Svingott. De här är 4,7 på Google. Mm. Så det är en av de absolut högst ratade pizzeriorna i stan. Sjukt trevligt. Vad fick du där då? Bubbel? Ja. Varför alla får när de kommer in för dörren? Gud vad trevligt. Ja men då, vad ska du beställa? Jag vet inte. Vi frågar. Vi frågar vad jag rekommenderar. Vi frågar. Ja. Bra. Kolla vad nice. Vi beställde två pizzor. Så har de delat upp dem så man får liksom halva var. Så ja. Det var ju jäkligt trevligt. Något de tar efter i Sverige. Kolla de här små oliverna. Men de vi beställde var ju en margarita, va? Ja. Som är liksom superstandard. Ja. Och sen var det deras special. Special, mm. Den dyraste de hade. Ja. Vi börjar med margariten. Och vad låg de på? 8 och 10 tror jag. Ja, exakt. Mm. Så schysst pris. Mm. Tunn deg. Ganska mjuk i botten så här. Mm. Helt fantastiskt vad god den är. Alltså, degen är lite så här seg. Mycket smak. Och så här har du, kolla. Mozzarella, oliver. Åh, herregud. Fy tusan, bra va? Just att den är så här mjuk, det gillar man ju. Jag gillar ju även när den är liksom knäckebrödshård, men det här, ja, jättegott. Man måste ju också älska det faktum att alla som kommer in får direkt ett glas mousserande i handen. Och sen så en bit liksom macka medan de väntar. Ja. Underbart. Föreställ ner den nu käkar vi så sammanfattar det här utanför sen. Det låter bra. Du, seriöst. Sammanfatta. Ja men alltså, stans skavigaste utseende på utsidan. Stans kanske bästa pizza inuti. Säger jag, jag har ätit på ett enda ställe i Milano. Ett riktigt så kallat smultronställe. Smultronställe. Vi träffade ju en sjukt trevlig norrman som satt mitt emot. Eller satt bredvid. Han berättade att det är många så här lokalbor som bor här runt om krokarna som går hit och käkar. Det är så skön stämning där inne. Gud, jag älskar det här stället. Om jag bodde här då hade det varit ett så här favoritställe. Det här är också ett sånt ställe som när jag kommer tillbaka hit någon gång då kommer jag vara så här, vi måste gå dit och äta. Ni känner inte riktigt till det här men jag lovar, det är typ Milanos bästa pizza. Mm. Nej men alltså, fy 17 vad gott det var. Det var fantastiskt och sjukt trevlig personal. Ja. Är du i Milano och sugen på pizza? Jag lägger en länk hit. Jag förstår varför jag har fått så raving reviews. Men kolla i beskrivningen under, har ni länkar till de ställen vi besöker. Nu är jag sugen... också en tiramisu. Tiramisu var bra. Precis, det var också så här, men vill ni inte ha våran tiramisu? Vi bara, vi är lite mätta. Vill ni inte ha våran tiramisu? Man bara, självklart, självklart. Och den var jättebra också. Det var synd att de lägger mycket grädde på toppen. Annars så under det var en klockren. Men just när grädden ovanpå, Du, kaffe och kanske en glass, eller? Ja, tack. Ja, tack. Kom då. Yes. Vad är det där för ställe? De har cannoli. Vad är det för något? Siciliansk bakverk med förbannat gott. Two small cannoli, one chocolate and one pistachio to go. Kolla. Lite cappuccino. Cappuccino. 1,5 euro styck. Mm. Mm. Jag säger, jag bara lämnar den där. Ja. Mm. Och den här storyn jag berättat många gånger tidigare. Hur jag letade bra cannoli. När jag hade min sopranosperiod. Då var det ett helvete att hitta det i Sverige. Men kolla här. Det här, smördeg? Nej, det här är som en deg som är friterad som rör. Och så är det fyllning utav en blandning utav färskost och florsocker. Och så brukar det vara kanderad frukt i också. Och så är det pistage på den ena och choklad på den andra. Och så ser ut så där från början då? Precis, så där ser rören ut. Så du ser, de är liksom bubbliga och friterade. Och så ska de så göras. Hon gör dem alla minut. Jag ska prassla upp den här. Hon gör dem ju alla minut där inne va? Och då är de fortfarande så här frasiga och härliga. Du får choklad så tar jag pistage. Och så är de ju söta så inåt helskotta. Men det är ju för att du ska ju dricka en kaffe till och så är det bra så liksom. Ja. Skål på det.
Det är så vansinnigt gott. Det är så vansinnigt vad gott det är. Jag säger som jag brukar göra. Kom hit nu och käka en här så kan vi gå vidare sen. Men yes. Det här var ju gudomligt. Vad blir det nu då? Efter det här? Ja. Citroner. Okej. I 14 dagar. Hur är skaplig påbyggnad? Men alltså, det är ju helt galet. Det ser ut som att hämtat ur någon sån här Sagan om ringen, slott. Jag vet inte, det ser bara galet ut. Alltså som en medeltida slott. Jag finner inte ord. Det är ju bland det skevaste jag sett. Ja. Italien. Manjana. Vad säger du? Jo, men alltså, man är mätt. Ja. Man har fått i sig någonting sött. Check. Man har fått i sig kaffe. Ja. Man känner att det är ganska kallt ute. Ja, det är inte lika varmt i Milano som det var förra gången vi var här. Men det är inte lika kallt som i Sverige. Det är inte lika kallt som i Sverige än. Men jag tänker så här, nu åker vi hem till hotellet. Vi har ju ett litet event vi ska på ikväll. Så vi åker tillbaka till hotellet nu och så tar vi och laddar batterierna, tar en dusch och bara liksom gör oss redo för kvällen helt enkelt. Ja. Så när vi kommer tillbaka då står vi utanför hotellet, va? Ja, och ska åka iväg på nästa grej. Antar det. Ja, kanon. Och där borta har vi lite taxi. Jag tror att vi tar en sån tillbaka. Kolla lite kvällssol i bakgrunden, det är lite varmare ute. Ja, du håller på att bli påkörd av en taxi. Det är business as usual. Alltid något som händer. Vad sa du? Ja, det är alltid något som händer. Ja, business as usual i Milano. Ja, just det. Men nu ska vi iväg här, 5 minuters promenad. Exakt. Till något event. Jag har inte en aning om hur det kommer se ut. Nej, jag har ingen aning om vad som väntar heller riktigt. Nu börjar de riktiga journalisterna samlas sig bakom. Då ska vi haka på, så kan vi se vad som händer. Säg inget att vi inte är riktiga journalister. Nej. Se journalistmässig ut. Ja, exakt. Ja, men det här ska bli lite småspännande faktiskt. Ja. Så att nästa anhalt är den här lokalen. Jag vet inte vad som väntar. Gud vad spännande. Ja. Det här är ju liksom, det är som att följa naturprogram. Ja, det är mer spännande än Andra chansen. Ja. Kolla här, här är ju värsta så här, designer-outleten. Tur att vi såg det, som att det var 5 meter från hotellet. Ja. Ja, det var inte så långt det. Du, vi har bokstavligt talat gått ut från hotellet, gått in på gården här och så gått hit. Ja. Jag tror att vi får vara i fred en sekund och göra det här. Ja, jag vet inte. Alltså det är sånt kaos runt omkring. Jag har fått tränga mig fram till den här. Men grejen är så här. Det här är ju en lampa som känner av var på jorden du befinner dig. Och simulerar det solljus som kommer utifrån. Så om klockan är då mitt på dagen. Då har den här samma våglängd som solen har utanför. Sen anpassar den sig efter var du befinner dig i rummet. Så den aktiveras när du kommer i närheten. Och den anpassar ljuset efter din ålder. Eftersom att vi fick en lång dragning om hur liksom våglängden på ljuset, hur vi påverkas av det beroende på vilken ålder vi har. Men sen så är det ju också så här att du kan använda det som en direktbelysning på objekt, så här som den här tavlan. Eller som en sån indirekt då, som går upp i taket. Eller så har du som mysbelysning så här bredvid. Och den här rackaren, på kvällen, då sänker den här sig. Och så nu sitter här då så får du liksom en behaglig belysning. Jag använder ju en app på min iPhone och på laptopen. Som gör att ljuset blir rödare och rödare ju senare på dygnet är. För att man inte ska bli, liksom, bli pigg utav det annars blåa ljuset. Och den här blir ju liksom rödare och rödare. Och på natten, när du går och lägger dig, då slocknar den här. Och om du behöver gå upp på muggen på natten. Jag börjar komma upp i den åldern att man gör det ibland. Då går den igång, men bara så här svagt. Som teknikfreak måste du tycka att det här är jäkligt spännande. Det som är så här, frågor som man får direkt är typ så här. Okej, men om jag inte är hemma med min fru är hemma. Starta lampan utav henne då. Kan man liksom vara flera personer? Det hoppas jag. Det känns som att det är rimligt. Men också en sån sak som att när den här då. Nu tänker jag tränga mig fram till den där borta. För det är ju skrivbordsbelysningen. Just det. Men där var grejen att om solen liksom dunkar in i rummet och lyser upp. Då sänker den sig. Och när det, alltså det sänker sig i styrka. Och när det blir mörkare ute då ökar den lite. Så du hela tiden jobbar under samma konstanta belysning. Det låter väldigt bra. Ja. Vi måste testa det också. Det är lite svårt här. Hela lokalen är full av upprymda liksom,
journalister. Ja, just det. Men här är den i alla fall. Här är den. Ja. Mm. Just det. Ja. Så här va. Ja, spontant intrycket är att de har kombinerat sjukt mycket teknik för att göra en lampa som förhoppningsvis gör att man liksom mår ännu bättre. Om det funkar på riktigt, ja, vi får testa när vi kommer hem. Ja, exakt. Andreas, du har backat in i så mycket människor just nu. Ja, men jag stå still. Ja, men vad händer nu då? Har vi sett det här eller? Nej, men nu ska vi försöka få någon form av styrning i det här kaoset. Det är ju lite fler folk här. Jag tror att det var några svenskar och lite normer och så här. Ska vi samla ihop dem? Och sen ska vi göra som man brukar i Italien. Man avslutar här med en god bit mat. Så nu är det lite middag. Jag måste säga, det ironiska är att vi är på ett ljusevent och du väljer att ställa dig under liksom, den där mörka platsen. Ja, förlåt. Var det bättre här? Ja, eller? Jag vet inte. Kanske lite. Det ironiska är att typ 100 meter härifrån, du spelar Zlatan om en timme på San Siro. Så, lite snacks. Nu tycker jag att vi tar klipper här. Och sen så återses vi på middag. Vad tror du om det? Ja. Ja, strålande. Bra. Tjenare. Tjenare. Hörru du, vi skulle gå ut och äta. Precis. Hur gick det med det? Ja, det gick ju så där, men... Men vi fick ju tag på biljetter till fotbollsmatchen, va? Men Andreas, är du ens fotbollsintresserad? Nej. Nej, det är inte det, eller hur? Nu filmar vi ju då med mobiltelefonen för att man får inte ha med sig stor kamera, egentligen, antagligen. Vi utgår från det. Ja, det är dumt att chansa. De bara, nej, men då behåller vi den här. Men det är så förvirrande för den här iPhonen som du har. Den har ju tre kameror, så jag vet inte vilken lins man ska kolla i. Det syns väl inte. Men du, nu ska vi till San Siro. Kolla på Milan Torino. Yes. Ja, det blir spännande. Häng med. Men och kvällen kommer bli därefter, för nu filmar vi med mobilen istället. Ja. Stor arena. Ja, gigantisk. Största jag sett. Är den lika stor som Vimmerby FC? Lika stor som Vimmerby. Men du, jag kan filma. Är det så? Den rullar. Ser du? Den bullar. Jag vill också ha det. Yeah, sorry for the Swedish. Okej, och där är kameran. Om du ska titta in i något. Ja. Okej, frusna? Frusna. Ja, vad tycker du om kvällen? Mycket spännande. Ja. Det var ju, alltså det... Jag trodde inte att det skulle bli förlängning. Nej, vi var ju på väg att gå. Jag var inte inne på att det går där. Och Zlatan hade en del sjuka lägen där i slutet. Så man var lite så, okej, det var kul att se dem inbytt. Men man hade ju gärna sett dem göra mål. Och vad hände sen då? Alltså gör han ju mål. Sen gör han ju mål. Ja, då går vi. Ja, för då tänker vi, nu har vi fått se vad vi kom hit för. Ja, det var sjukt. Matchen pågår ju fortfarande, men vi antar att... Det är typ 30 sekunder kvar. Det står 4-2. Ja. 4-2, så är det inte ändå. Ja, nej, lite händer något. Hörrni, tusen tack för en grymt trevlig resa. Det här var skitbra. Och tur att jag fick tillbaka min DJI Osmo som kameran sitter på, eftersom att vi lämnade ifrån oss den utanför. Men den fick man inte ta med in. Nej. Orutinerat. Ja. Du ser ut som att du är en liten hobbit, Andreas, när du har den där luvan på dig. Ja. Hörrni, tusen tack. Nu imorgon åker vi hem från Milano. Det här har varit skitkul. Vi lär väl komma tillbaka, därför att det finns ju mer negronis att dricka och fler pizzor att äta, eller hur? Absolut. Grymt. Hörrni, tycker han var kul. Vi ser mer... Yeah, sorry about the Swedish. It's okay. Och finska vän. Men tycker jag det var kul, tryck hjärtan på like. Vill ni se mer resor så kommer det snart. Nästa gång bär av till Austin, Texas. För att hänga på IndyCar-träningarna. Det blir också spännande. Det blir kul. Ja. Ska du med då, Kim? Jättegärna. Okej, okay, fair enough. Och vi ses snart igen i en ny video. Ha det bra så länge. Lyssna på jublet här bakom. Okay.